Men mina tre snabba tips är: fundera på vad som är viktigt för dig i förhållande till syftet med lånet. Dubbelkolla din förväntade avkastning, eller vad du tror du kommer tjäna på de här pengarna, och ställ det mot vad kostnaden för kapitalet blir. Och sen tre, underskatta inte värdet av att ringa två, tre affärskompisar och ställa liksom kontrollfrågorna mot dem. De har oftast kanske gjort samma och kan ta lite referenspunkt.